Jimmy Åkesson. Att man har oändligt med pengar i opposition är väl inget nytt. Det hade vi också när vi satt i opposition. Så att det är klart att man kan lova precis allting, men det blir inte så. Magdalena Andersson var ju nyss statsminister. Det är inte så att den här krisen har uppstått nu, utan det här är ju ett problem som har byggts på och har byggts på och har byggts på egentligen i decennier, men inte minst under den period som Magdalena Andersson var både finansminister och statsminister. Så att vi har ju ärvt den här problematiken. Vi har ärvt framförallt en inflationsdrivande politik. Så att jag köper inte det där att man försöker lägga det här på oss. Vi skjuter till pengar. Vi skjuter till 9 miljarder under den här budgetperioden. Jag tycker det är, under det här budgetåret. Jag tycker det är fullt rimligt. Sen måste vi också förstå att regionerna är de som har det yttersta ansvaret här. Det handlar inte om skattehöjningar. Regionerna kan göra mycket. Man kan göra effektiviseringar. Man kan spara på till exempel genom att införa tolkavgifter. Man kan sluta ge annat än akut vård till illegala invandrare. Man kan spara på kulturen. Det är inte självklart att man ska spara i sjukvården. Nu gör man kanske det ändå, men då är det regionpolitikerna som väljer det. Jag hade hellre sett att man sparar på andra saker än sjukvård.